Efter Irhammars guldkantade avtal nu växer kritiken mot tillsättningen av statliga chefsposter. 100 dagar kvar till vinter-OS i Salt Lake City och nu är den svenska OS-sången klar. Och kväll, kritiken växer nu mot det system som tillåter att chefsposter inom staten tillsätts på politiska meriter. Och anledningen är den senaste tidens turbulens runt Jordbruksverkets generaldirektör Ingbritt Irhammar. Idag blev det känt vilka ekonomiska villkor hon får. Ingbritt Irhammar har idag en lön på 62 800 kronor i månaden. En lön som hon är garanterad fram till år 2006, trots att hon har blivit av med jobbet. Och även om hon erbjuds andra jobb kan hon välja att tacka nej med bibehållen lön. Dessutom har hon fram till att hon fyller 65 år rätt till en särskild pension på 35 900 kronor i månaden. Hur försvarar du gentemot skattebetalarna att Irhammar får bibehålla både lön och titel? Ja, det är inget unikt för henne, utan det är det regelverk som generaldirektörer som byter arbetsuppgifter har. Men Ingbritt Irhammar är inte ensam om att vara politiskt utnämnd chef inom staten. Enligt Sveriges Televisions granskning har 123 chefer tillsatts av regeringen de senaste 5 åren. Ingbritt Irhammar är heller inte ensam om att få behålla förmånerna efter att hon slutat sin tjänst som politiskt tillsatt chef. Det finns omkring 100 sådana tidigare chefer. Varje år kostar deras pensioner staten 31,5 miljoner kronor. Framförallt, vilket jag har tittat på lite grann som forskare, är det ju ett demoraliserande moment för väljarna. Alltså det är väldigt många som tar fram just det här exemplet att man utnämner varandra, att man tackar varandra för lång och trogen tjänst och att man får hyfsade löner och fina anställningsförhållanden. Fast man egentligen borde kanske kickas ut. Du behåller lönen på 62 000 i månaden. Kommer du att göra själv för de pengarna framöver? Ja, för det första är det de villkor som gäller för alla. Och för det andra så anser jag att jag har gjort själv för pengarna under mycket lång tid. Men du har lönen en bra bit framöver också. Vad gör du då för de pengarna? Nu först ska jag vila. Det anser jag mig också ha gjort själv för. En äldre kvinna i New York avled idag av mjältbrand, något som raserar polisens tidigare teorier kring terrorn med mjältbrandsbrev. Kvinnan arbetade i ett lagerrum på ett litet sjukhus och man har inte lyckats klarlägga smittvägen. Nu har sammanlagt 4 personer i USA dött i sjukdomen. Det kan bli förbjudet att flyga över svenska kärnkraftverk. Statens kärnkraftsinspektion och luftfartsinspektionen diskuterar frågan sedan en vecka tillbaka. Men ännu finns inget konkret förslag enligt SKIs informationschef Anders Görle. Idag genomförde USA-alliansen de kraftigaste bombanfallen hittills mot talibanställningar i norra Afghanistan. Ett av många tecken på att en offensiv från den oppositionella alliansen i norr nu kommer allt närmare. Samtidigt ökar flyktingströmmen och trycket på Afghanistans grannländer växer nu dag för dag. Ett av krigets många ljud. Ljudet av tältpinnar som slås ner utanför den pakistanska staden Khaman vid gränsen mot Afghanistan. Redan före kriget fanns 4 miljoner afghanska flyktingar utanför landet. Inne i landet beräknas ytterligare 4 miljoner ha lämnat sina hem. 4 av 10 afghaner är idag hemlösa och utblottade. Nu är åter hundratusentals på flykt. Den här gången undan talibanernas laglöshet, USA-alliansens bomber och matbristen. Bombmattor från amerikanska högt flygande B-52-or. Ett annat av krigets ljud. Bombningarna av talibanernas ställningar i bergen runt flygbasen Bagram, strax norr om Kabul, var idag de häftigaste hittills sedan bombkriget började den 7 oktober. Nu förbereder oppositionens styrkor i norr offensiven söderut mot talibanerna och huvudstaden Kabul. Ljudet från män som gräver i resten av ett bombat sjukhus i Kandahar. Talibanerna guidar utländska reportageteam för att dokumentera hur USAs bomber också kan träffa. Bilderna togs i förmiddags efter träffar igår och idag i gryningen.
En dödlig sjukhusbakterie som inga antibiotika biter på ökar i Sverige. Hittills i år har 354 fall rapporterats av så kallade gula stafylokocker, vilket är 20 fler än under hela förra året. Störst är ökningen i Stockholm, medan man i Västsverige lyckats halvera antalet fall tack vare en förbättrad hygien. Idag kom näringsminister Björn Rosengren till Katrineholm för att prata med några av dem som har varslats. Men han kunde inte lova några nya jobb. Däremot berättade han att regeringens särskilda omställningsgrupp bland annat ska försöka hjälpa till med att locka nya företag till regionen. Men också undersöka om det finns några statliga myndigheter som kan flytta till Katrineholm. Så marknadsnoteringarna. Stockholmsbörsen vände uppåt idag och vid stängning hade SAX-index stigit med 1,0%. I New York backade Dow Jones index med 0,5% medan Nasdaq slutade på plus 1,4%. Regerande världsmästarinnan i Super-G, fransyskan Regine Cavagnou, avled idag av de skador hon fick vid en träningsolycka i Österrike i måndags. Cavagnou, som kolliderade med en tysk landslagstränare, fick bland annat mycket allvarliga hjärnskador. Den tyska tränarens tillstånd betecknas som allvarligt men stabilt. Idag är det 100 dagar kvar till vinter-OS i Salt Lake City. Och för att få hjälp att nå svenska framgångar krävs naturligtvis en sång. Och idag presenterades den. Ja, vi får hoppas att den svenska truppen till vinter-OS kan stå på benen något bättre än Markoolio, som tillsammans med gruppen Excellence idag presenterade den svenska OS-låten. Vi ska vinna heter låten och den lär säkert bli en landsplåga, för budskapet är enkelt. OS är kul liksom. Jag sjunger lite grann om det här med till och med TV på min toalett och såna här grejer. Det finns ju sådana som är helt av med OS. Men det är kul, för det här kan öka intresset för alla ungdomar och även äldre att titta på OS. För det är en kul familjen kan ju titta på det igen, så det är roligt. Och det är kul att ha en låt till som man kan skrika liksom. Vi ska vinna, vi ska ta dem, vi ska göra losers av dem. Om väder nu. Mer än 10 000 abonnenter utan el efter höststormen som drar fram över Sydsverige. De orsakar också stora trafikproblem. Bland annat fick Öresundsbron för första gången stängas av. Över Småland har en mängd träd fallit över vägar och elledningar. Och man arbetar nu hårt för att få fram ström igen. Järnvägstrafiken har också drabbats och det är nu förseningar på ett par timmar. På Öresundsbron idag har trafiken nu släppts på igen, men under 2 timmar på eftermiddagen idag fick inga fordon färdas över bron, utom tågen. Vindbyarna uppnådde när de var som starkast mellan 25 och 30 meter per sekund. Och det fick trafikledningarna ta till den allvarligaste nivån av trafiksäkerhetsåtgärder. Men nu har vinden mojnat lite och trafiken går igen. Just nu gäller 50 km i timmen för de fordon som inte betecknas som lätta. Och längs västkusten fick räddningstjänster rader av larm om kullblåsta träd och takpannor som gett sig iväg i vinden. Det orsakade en del problem i trafiken och flera tusen hushåll blev strömlösa. In i Göteborg blev det en del störningar i spårvagnstrafiken sen träd blåst ner över ledningarna och 4 plan omdirigerades från Landvetter på grund av blåsten. Och hur stormen och vädret utvecklas, det vet John Pohlman. Dagens kraftiga vindar är nu på väg österut och imorgon så är det stormvarning här från Mellersta Östersjön upp till Bottenhavet med vindhastigheter i medelvind, alltså över 24 meter i sekunden. Och i vindbyarna kan det också vara storm i ostligaste Svealand, Gotland och även delar av Norrlandskusten. Annars är allmänhet klart till halvklart i övrigt i landet med bara enstaka skurar här i öster och i väster och enstaka snöbyar i fjällen om Norrbottenskusten och dagstemperaturerna som vi ser här. Sen har vi ett nytt lågtryck som kommer att dra på nordlig bana och då blir det norra Sverige som får friska till hårda vindar i övermorgon. Storm i Lapplandsfjällen med ett nederbördsområde som passerar i norr och en tillfällig molnighetsökning i söder. Nyheter igen i denna kanal klockan 24.00, men sena rapport är slut. Vi säger tack och god kväll.